Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Tydligen så är stan där jag bor ganska känd för paragliding eftersom att det är liksom en massa berg runt staden. Och jag har sett så himla många paragliders under veckan, så jag ringde klubben och bokade en tandem glide. Och de sa att nästa gång som det var en solig dag så skulle jag få vara med. Och det fick jag. Så vi körde upp för en smal, smal stig upp på ett högt, högt berg. Och vi var två som skulle göra en sån här tandem flight. Och hon som flög före mig, hon spydde som en gris när hon landade. Det här är jag när jag skriver på ett kontrakt som säger att jag inte kan stämma dem om jag dör. Jag flög tillsammans med en kille som heter Stu, som har flugit i 30 år. Han var de bästa av de bästa, sa de.